3205 eller 5213, 5214, beror på vilken matte du läser då. En skytt skjuter två skott mot en måltavla. Och det, vi såg där att träff och boom. Så har vi träff och boom. Träff och boom. Träff och boom. Så träff och boom. Träff, boom. Träff, boom. Och det ska vara 0,9, 0,1, 0,9, 0,1, 0,9, 0,1. Okej, vad säger den till oss? I A, frågan i A, vad är sannolikheten att det är träff och sen boom? Då pratar vi om den här träff och boom där. Så då har vi, jag skriver kanske med grön, så om jag tar bort allt den här då, så skriver jag med grönt istället. Så sannolikheten att det är där då träff och sen boom, så har jag 0,9, det blir med 0,1, lika med 0,09. Ja, det är 9% då. Vi skulle räkna sannolikheten att det är träff och träff. Och jag skriver en annan penna. Jag tittade inte på frågan egentligen. Jag skriver en annan penna. Sannolikheten att det är träff och sen träff igen. Och då pratar vi om den här. Så har vi 0,9. Det blir så 0,9. Så har vi 0,81. Så vi tittar på B-frågan. Beräkna boom och boom. Så B då beräkna sannolikheten att det är boom. Och sen boom igen. Och då pratar vi om den här delen. Så har vi 0,1. Multiplicerar med 0,1. Det blir 0,01. Två decimaler. Eller 1% bara. Okej. Okay. Och sen C. Säger C. Beräkna sannolikheten att skytten får en boom i första skottet och träff i det andra. Boom. Sannolikheten att det är boom först. Och sedan träff. Då har vi den här då. Så 0,1 multiplicerar 0,9. Det här är 0,09. Då har vi, eller 9%. Adderar vi allting den här, det blir 100% igen. Därför vi har tagit alla möjliga sannolikheter. Jag vill bara påpeka det. Mm.